to a YouTube channel near you. Hej och varmt välkomna till ett nytt avsnitt med Hudik People. Sista april var ju på en onsdag, så vi var lediga på torsdagen eftersom det var 1 maj. Så då tog vi en semesterdag på fredagen också, så blev det en riktigt lång helg. För vi skulle åka ner till Västerås och hjälpa Annelies föräldrar som skulle flytta. Men först stannade vi till på Högbo i Sandviken för att fira valborgsmässoafton. Vi har tänkt åka dit flera gånger förut, men det har alltid varit fullt för det är en ganska liten ställplats där, kanske 10-15 bilar bara. Men nu i och med valborgsfirandet har det gjort några extra temporära platser på grusparkeringen, så då har vi lyckats fått en plats med husbilen där nu i alla fall. Vi kom fram lite sent, så när vi gick mot festplatsen så mötte vi väldigt mycket folk som var på väg hem till sina stugor. Men det var några knallare kvar där på festplatsen som sålde lite mat och så. Och brasan var nästan helt nedbrunnen. Men så började Anneli klappa händer och tjoa. Då visade sig att Thomas Di Leva kom upp på scen. Och då blev det ett jäkla drag på de människorna som var kvar. Vad fina ni är! Kom igen då! Wow! Kom igen då! Vad fina ni är. Du och jag. Vilka stjärnor ni är, vilka stjärnor ni är. Jag tänkte jag skulle fortsätta med en sång av min stora tonårsidol David Bowie. En stor applåd till David Bowie. I will be king, and you will be queen. Though nothing will drive them away, we can beat them just for one day. We can be heroes just for one day. I wish you could swim like the dolphins, like dolphins can swim. No, nothing will keep us together. Yes, we can be there forever and ever. We can be heroes just for one day. We can be heroes just for one day. What you say? Iväg, vi får något nya mål. I vår husbil genom dag och håll. Hudik People visar vägarna fram. Med skratten som klingar som ett slam. Vi stannar vid en sjö som glittrar klar. Delar kår på stranden där vi var. Nya vänner vid varje stopp.
små. Smaka maten där vi råkar gå. Sockerstinna matverk och goda såser. Middagar vid solens sista lågor. Bergen höga och sjöarna blå. Världen är stor och vi måste nå. Varje hörn där ett äventyr göms. I hjärtat varje plats vi dröms. Hudik vi bor på resan igen. Med husbilen vår lojale vän. Upptäcker världen varje dag. Ger oss minnen vi bär med behag. Hudik vi bor på resan igen. Med husbilen vår lojale vän. Ja, då har vi kommit till dag 2 här i Högbo. Nu ska vi gå och titta lite grann vad de har erbjuda. Det ser ut som ett stall. Gammalt stall. Ja, det är nog gårdshandel här inne. Jag kikar på det sen. Vi fick ju inte plats på den riktiga ställplatsen igår. Den var ju full. Som alltid när jag kommer på att vi ska ta hit. Ja, jag tänkte åka till Högbo flera gånger, men i sista minuten så är det fullbokat. Det var inte så mycket ställplatser. Kanske 10, 15. Ja, 15 platser kanske. Jag förstår att det är fullbokat. Det är fint på lite platser. Men när det är lite extra grejer här ute, då öppnar de upp en extra parkering för husbilar. Så på 150 kronor fick vi sådär för som det var valborg då. Ja, Det var ju bra. Geleva spelade här igår. Jag var högt överraskad. Jag trodde bara att det var brasa. Ja, Men det var ju lite underhållning. ja, det var en trollkarl som var här. Men det missade vi, för när vi gick mot brasan kom ganska sent, så då var det ganska... Ja, brasan hade typ runnit ut, men vi mötte bara folk så vi tänkte det är väl slut då. Men när vi kom fram då, ja, då kom Geleva och skulle börja spela. Titta. Ja. Ja, fint ställe i alla fall. Kom ut nu på våren också när det börjar grunska. Ja, Nu går Halmstad. ja, det är jäklar nu det var här. Ja, Konstigt. Det är som att det är Gysinge. ja, mycket vatten nu. Ja. Björkar och vatten, då blir det mygg. Det är lite fint med gamla brukshusen. Ja. Ja, verkligen. Det är nog gubbe då. Ja. Vad gör han som? Som grundare bruket. Samtidigt. Ja, han har ju en egen arena och han vet jag. Ja, han är han det. Ja, den är stor. Han har glass. Kiosk. Här borta var scenen uppe på Majfasan igår då. Nej. Här borta har vi ställplatsen. Det var inte många bilar. Det är ju ett bra sportområde, cykel och promenad och vintrarna går ju att åka skidor här. Sen är det ju spa och hotell och restauranger och skolan. Så det är populärt. Titta, här är en sån här höghöjdsbana. Vad mycket. Vill du våga? Nej, jag höjde det. Här går inte jag upp.
Häftigt. Ja, hela skogen. Så där var en tunnel där borta. Ja, häftig bana. Tänk om att det är mycket mer hittar och svensexer här. Ja, säkert. Ingen skog om man vill vandra i. Lite rotvälter. Stora rotvälter. Ja, det är små stigar på man kan gå då. Ja, här har vi ett halvljus. Ja, jag har bara sett på bilar förut. Halvljus. Har de på som är byggd. Jag vill stå och fiska kanske. Den här. Ja, har vi ett helljus. Här får man inte cykla. Upsi-daisy. Ja, så det är det måste knöla på asfalt. Ja, häftig cykelbana bredvid. Kullar och grejer. Ja, det var det här. Upsi-daisy. Ja. De måste passa sig. Det går nog mycket sådana här mountainbikespår överallt. I skogen, olika leder. Ja, det var lite här med cykelbanor. Ja. Ja, elcyklarna ikväll att testa. Nej, jag ska ha en hjälm med mig. Nej, de kör på hjul så vi vet inte om de håller heller. Nej, det är väl ingen rallycyklar. Men alltså de cyklarna vi köpte på Jula, de är helt fantastiskt bra. De kostar ju bara typ 8000. Alltså vi har ju jämfört med folk som har köpt för 20-30 000 och alltså det är mer driv i våra liksom. Ja. Och lättare, rullar lätt. Rullar man så rullar man ifrån de andra elcyklarna. Ja. Och in i backar så här. Och driver bra. Så man behöver inte betala mycket för att få bra. Nej. Ja, jag tänkte vi ska berätta lite om hur Högbobruk kom till. Det kom ju till på 1990-talet tror jag. Har de börjat koka brännvin och byborna och sådär. Nej, nu har det helt fel. Det är lite Högbobruk. Och så tror jag och så gjorde de samarbete med Höganäs då. Sålde de sprit i krukor. Och sen så var det större och större krukor och så har de ju de här smältugnarna hemkoka kitteln som stod borta där som vi ska visa sen. Jag tror vi får sätta oss ner och plugga lite. Ja, vi ska kolla om det. Det kan ha varit en myt och det var någon på bänken här borta som satt och drack som berättade lite om Högbo. Vi återkommer. Ja, vi får se. Ja. Ja, nu var skitnödigt. Det finns en dass här i vägen. Är man hungrig kan man grilla. Fikaställe. Vi har fika med oss. Det var ett fint ställe. Och här då kan man cykla. Nej, det fick man inte göra. Nej. Det var som cykelbanor men det var cykelförbud. Där borta har du några lappkåtor att se. Ja, sådana femkamper grejer här. Ja, jättefint. Ja. Så ska vi gå ut på hand. Vad är det här då? Springer man med kajaker här Ja. som rullbrädor. Ja, precis. Så man slipper dra kanot och lägga ut sig. Vad smart. Ja. Ja, det är väl smart det. Han var inte så dum den där fullgubben. Dammsjön är rund. Här är det här. Det måste ju... Nej. Nej, rakt fram. Här är det. Ja, där kommer man upp till dem. Ja, ja.
lappgåtorna där uppe. Det var ju passande när vi var i Lappkyrkan förra helgen. Ja, Ja, det var fåglarna kvittrar fint. härligt. Kanonväder. Så fint med en liten promenad också. Ja, det gjorde det. Ja, bor man här så är det ett jäkligt fint ställe att gå runt sjön. Fint ställe. Ja, nu har det gått en mil igen. Och här har vi Dammsjön runt bil. Ja, det finns mycket att gå. Ja, verkligen. Det går ju långt som helst om man vill. Det är perfekt när man kan välja Ja. hur långt man vill gå. Det finns avstickare överallt. Det är bara att gå tillbaka om man vill. Ja, nu står Dammsjön åt andra hållet. Dammsjön runt. Så nu vet vi inte. Nu är vi vilse som vanligt. Jag tror man skulle följa den där det asfalterade. Ja, vi får gå tillbaks då. Ja, nu har vi gått runt sjön, trodde jag, mitt dumma spån. Åh. Ja, vi får hoppas att vi har gått rätt i alla fall till slut. Men här var en fin stor spånhög i alla fall. Nu är vi vilse igen. Jag vet inte, det känns som att vi går på en skidbana eller någonting nu. Ja, ja. Det känns inte som att vi är på rätt väg. Så går vi på vägen bredvid här nere tror jag egentligen. Ja, nu har vi kommit till en annan rastplats längs med sjön. Ja, mycket fina ställen. Mycket fina ställen och grillplatser och bänkar. Ja. Härligt område. Ja, här hyr de ut kanoter då. Ja, rullskidor, inlines, mountainbikes. Tillbehör. Ja, perfekt. Ja. Så har man ingen utrustning så är det bara att hyra. Ja, Behöver man inte släppa med sig heller. ja ordna bra här. Ja, jättebra. Helt otroligt. Här strax bakom så har man cyklar och cyklarna blir skitiga. Då har de en cykeltvätt. Ja, stod en skylt här någonstans. Så här. Så där. Cykeltvätt. Fint. Här. Ja. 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 En stor kanot då. Man är en hel familj. Nu har jag kollat upp den där Göransson. Ja, inte var han någon brännvinskokare inte. Han kokade hjärnan. Han var för bövelen grundaren till Högbo Stål och Järnverk AB 1862. Göransson var också grosshandlare i Gävle och aktiv inom varv, sjöfart, järnväg och andra industrier och ägde även Högbo bruk, där Etske, masugnen, ingick. Göransson var med och bildade Sandviks järnverk, nuvarande Sandvik, och var den första som lyckades genomföra Bessemer-metoden. Henrik Bessemers patenterade metod för stålframställning med ett tillfredsställande resultat. Henry Bessemer lyckades inledningsvis inte få sin metod som gick ut på att genom blåsning av luft i smält tackjärn förvandla detta till stål att fungera. Göransson hade dock under ett besök i Storbritannien 1857 förvärvat en femtedel av den svenska patenten för hans Bessemer-metod och lyckas 1858 vid Etske masugn i Gästrikland bli först i världen med att få Bessemer-metoden att fungera praktiskt. Detta fick omvälvande effekter då metoden snabbt spred sig över världen, då sjönk priset på stål till ett fjärdedel mot tidigare. Det måste man tagit Ja. smulter dem. Det där stället var de mig. Ja. Handkläm.
Många flyttar från jobbet. Ja, så ska man. Så, och Kempa är den som är... Ja, det luktar ju som... Men annars är det... Oj, vad tiden rinner iväg. Jag ser att filmen har pågått över 20 minuter. Det är inte bra, för 10 minuter är optimalt tror jag. Men vi får sluta här och så fortsätter vi till Västerås och hjälper till med flytten till nästa avsnitt. Ha det så bra till dess, så hörs vi. Puss och kram, vi syns på stan.